Jag råder dig att inte göra det här. Hittar dig på film. Försöker du backa ur nu alltså? Jag backar ju inte ur. Du känner att det här börjar bli lite farligt. Du känner min aura. Vi kör Ida testar ikväll. Och det är en lasersvärdsfight som gäller. Alltså lightsaber combat. Ljussablar mot varann. Och hon har gått med på att det får göra ont. Och jag vet inte om det var jag eller hon som gjorde ett dåligt val här. Så vi behöver de hållbaraste och mest intensiva svärden ni har. Okej. Okay. Ja, då ska vi gå och byta om då. För så här kan det se ut. Jag är stel, jag har ju ont i ryggen efter 3 dagars festival. Hjälp, Minna! Det är fel. Men nu har ju du tjuvövat. Du har ju ändå hållit på med det här i 2 dagar. Jedi Academy. 2 dagar Jedi Academy, 25 år kendo. Jag har 2 guld i judo. Ja. När jag var 12 år. Ja, ja, men då är vi ungefär jämspelt då. För att jag ska vinna mot dig, om du slappnar av lite grann och håller ut, håller med bägge händerna, det är bra grej, för annars tappar du. Om du siktar på min strupe och jag kommer för att hugga dig, så vinner du, okej? Okay? Ja, för du går in i min. Ja, ja, exakt. För att vinna mot dig så måste jag antingen flytta mig. Eller flytta ditt svärd. Ja. Det är grunden. Ja. Okay. Eller vänta tills du hugger. Så jag står och väntar och du lyfter och ska hugga mig. Och så vinner jag. Det är grunden. Okej, okay? Är vi överens om det? Vi är överens. Ja. Det är inte så svårt. Ja. Det är 3 grejer. Okej? Okay? Mm. Ja. Ska jag göra mot din strupe? Putta undan mitt svärd och se till att du är närmare min strupe än jag är din. Okej? Okay? Mm. Bäst bättre. Jag kom närmare. Ja, ganska nära i alla fall. Yeah! Bra. Sen. Mm. I Star Wars University så kan man göra force push. Så här. I kendo som jag tränar så har man det inbyggt. Det blir rundgång nu. Men i fighten så har man typ den där, typ så. Kan inte jag bara stå och force pusha? Det kan du göra. Blir det bra film så gör vi det. Ja. Ja, så kan vi. Okej. Laserfight. Rond nummer 1. Du. Nästan träffade ja. Det. Det var ett halvt poäng. Jag kan ju hugga hårdare. Bra nummer 2. Bra. Nej! Vi kör den lite som här. Nej! Och då har inte jag något ben. Men jag lever! Ja! Men jag lever! Ett halvt poäng. Nej! Okej, okay, då får jag inget ben. Det är lugnt! It was just a flesh wound. It was a... Yeah! Åh! Jag är också bättre. Oh, jag har ingen axel, du har inget huvud. Är det 1-0 eller 2-0? Eller funkar det? Ja, oj, sådär, bra! Åh, oh, där! 2-1 eller någonting bara. Ja, det tycker jag. Det tycker jag också. Du slog sönder mitt svärd också. Först till 3. Okej. Okay. 2-1. 2-1. Ja! Lätt och fick. Åh, det var träff! 2-2! Jag tror att jag är död nu. Det är en snygg sista bild, va?